Okej. Ser en helikopter uppe parkerad. Och det är en som springer till höger. Akta, jag tror, vi kan vara upptäckta. Visst. Han är på vägen. Så att du siktade på. Det är några fler då i hans grupp. Och den här helikoptern inte kraschar på oss. Ja, nej. Ja, nej. Advanced Ballistics. Holy shit. Tänk om det hade hänt. The best fucking mission ever. Mission failed. Ja, men det här jag skulle ha shadow played här. Vi skulle ha sett de här sista 5 minuter. Och det här helikopter kanske på oss. Ja, det skulle ha varit den bästa videon. Fan, tråkigt att det inte kanske på oss. Sure, we'd have felt some amount of annoyance at the time. But it would have been a great moment to remember. Ja, det var helt sjukt. Oh, där står en tank. Aha. If all you have is a hammer, everything starts to look like wait, nails. Den är disabled, den är förstörd. It's a wreckage. You know that quote, by the way? Oh, a dog behind us! Kontakt vänster också. Nej, jag dog. Vänster, vänster, vänster. Upp ovanför dig också. Jag är död. Är du också död? Åh, nej. Vad kan man göra? Det var den här patrullen. De var på oss. Men de gjorde en attack med en dog och en attack med en gubbe. De gick på båda sidor. Jesus! Suicide.